Vi ska titta på hur man matar in kommandon i matematika. Och i princip så är det bara att börja skriva. Så säg att vi vill plotta, så vi har, det finns ett kommando som heter plot. Och ni kan notera att texten är blå. Och så länge den är blå så vet inte matematika vad. Så har man inte gett något kommando som matematiker känner till. Men om man nu fortsätter med T här, så då ser ni att texten byts från blått till svart. Och då känner sig matematikern nöjd och säger, ja, men det där känner jag till. Och så plotta, ska man ha fyrkantsparentes, och säg att vi vill plotta sinus, sinkurvan. Så för sinus, och så variabeln kan vi kalla för x. Och så komma, och så ska vi ange ett intervall då. Så att x kan vara till exempel minus 10 till 10 i intervallet. Och sen trycker jag retur. Och det betyder bara att man skapar en ny inputrad. Så att här kan vi skriva till exempel plot style. Och så tänker man att den är röd. Om jag skriver det med små bokstäver så här. Red. Då ser ni att det är blå text. Så att då betyder det att det där är fel, det är inte rätt kommando. Så att om man ska ha stor bokstav, då ser ni att då blir det svart. Och det är rätt. Och så tänker jag att den är en tjock. Så att thick. Och så avslutar jag den där krullparentesen. Och sen ska jag avsluta plottkommandot med fyrkantsparentesen. Och nu är jag redo för att göra, att utföra kommandot. Och då trycker man shift retur. Så shift retur utför kommandot. Så det är en skillnad, alltså om att bara trycka retur, då skapar man nya inputrader. Men för att utföra kommandot så är det shift retur som gäller.